Det här är Tea Party. Välkommen till Tea Party, programmet för oss som älskar att snacka om, titta på och framförallt spela golf. Och vi har en svensk seger att ta ner i detta avsnitt. Och så ska vi snacka en massa annan goja också med en superhärlig panel. Per Larsson, välkommen hit. Tack så mycket. Andreas Gyanse, välkommen hit. Tackar. Spansk. Det var ju någon gång så att den där Jonsson sa någon tittare. Gyanse. Ja, ja. Ja, det är ju till, man kan ju gå på med läspen till om man vill. Jaså, hur är det då? Gyanse. Gyanse. Då har man det. Många gissar ju på Gyanse annars. Ja. Alltså, jag tror att det är franskt då. Helt fel. Ja. Gyanse. Ja, ja. Nej, spanskt. Jag köper alla varianter. Ja. Men har du någon del av Spanien som är... Kopplingen finns i? Alltså, ja, det är ju... Det har ju varit aktuellt. Det är Galicien, alltså nordvästra delen av Spanien. Okej. Okay. Nej, jag tänkte på... Men det är inte så att G också blir... Nej, det kan, ja, men det är ju en välfunnen, men det är just att det är GUI. Yeah. Om, det var, om man missade U:et, då hade det blivit SKI. Yeah. Så att det är helt korrekt. Då. Ja. Ja. Men härligt, fyrbarnslivet då, som är rätt så nytt. Underbart. För dig. Ja. Ja. Men det har ju landat nu. Det är ju ett halvår nu. Jo, jag vet. Ja. Men har du slagit någon golfboll det här halvåret? Ja, jag var i simulatorn då med min son. Jag tror jag fick tillåt att slå 3. Resten var hans, så att säga. Rätt dåliga alla 3 faktiskt. Förvånande. Ja. Jag tänkte, jag har kört mycket boxning nu under off-season. Ja. Och då har jag ju garanterat att det här måste ge mig åtminstone 20 meter till på driven då. Ja. Det är mycket rotation liksom. Mm. Ja, ja, ja. Men de här första 3 levererade inte den längden jag hade tänkt mig då. Men vi får se, jag kanske kommer. Per, yeah. Varit i Kingastan och spelat in Tunna Blå-linjen. Jajamän. Och jag vet att det är många Tunna Blå-fans där ute, och då undrar man ju lite, är det en spoiler att jag säger att du har varit och spelat in säsong 3? Nej, det är nog ute att jag är med i säsong 3 också. Ja. Trots något lite sordin på slutet på säsong 2, att man... Men det finns ett utrymme för Jesse även denna säsong. Mm. Spännande, spännande. Ja. Är det annorlunda då för Jesses del? Kan man avslöja det eller? Det vill jag inte avslöja. Nej, jag fattar. Men jag fattar. Jag har jobbat som fan i ett halvår. Så att han är definitivt med. Ja. Men hur vill jag inte säga. Nej, men jag förstår, vad roligt. Och sen vilken timing du har. Det är nästan som man tänker att det är sån här PR. Du blir bokad på olika morgonsoffer ut och snacka om det och sådär. För att på torsdag, efter lång väntan, så är det premiär för Ronja. Kolla, där är han ju. Ja. Exakt. Bra skägg. Ja, det var mycket skägg där. Den vintern vet jag också att det var väldigt mycket istappar och grejer på en... så fort man gick ut och det var lite minusgrader. Ja. Utandningsluften fastnade i skägg. Det är skönt, för det här täcker jag av. Liksom, när jag ser då till min familj, min fru då, jag älskar ju liksom Tunna Blå och det här. Och det här kommer ju vara då rätt för barnen. Så jag kommer ju konsumera det blir Larsson på slanten. Det är otroligt. Ja, men roligt. Och du är då Mattis högra hand, eller? Ja, det kan, eller ja. Men jag ingår i Mattis. Vad heter den gubben? Sturkas heter jag. Sturkas. Mm. Mm. Ja, fint. Och trailer har kommit ut. Och det är ju mycket som man känner igen. Även om det är liksom lite ny tappning på effekter och sådär. Så. Ja, ja, nej, men det är ju... Manus följer ju boken, men sen har man byggt ut det med en världen blir större, så att säga. Ja, ja. Väldigt spännande. Mm. Hur mycket har du sett? Jag fick se 4 avsnitt igår på bio. Det var väldigt kul. Med cast och crew. Ja, och ni har inte sett på ett tag? Nej. Lite trött, men... hur är en efterfest med en litauer? Jo, nej, men det var ju jätteroligt. Återse alla dessa. Ja. Det blev inte så sent. Nej, okej. Okay. Jag skulle ju hit idag. Så. Man vill inte ha fördomar om öst och så, men jag vet att du har varit... Det här är väl festat med positiva fördomar. Positivt, men du har ju festat med strongman från öst, vet jag. Ja, precis. Det var en gång där det var en Mariusz Pudzianowski som då var världens främste strongman då, polack. Ja. Och hans, så att säga, entourage. Ja. Och där var det ju, jag reagerade snabbt, att det var ju liksom... För jag trodde att det dracks vatten.
vatten med bordet. För det var liksom dricksklart. Alltså, det var inte speciellt dricks. Så jag tänkte, jaha, fan, de tar det lite lugnt. Kanske ska jag liksom lyfta imorgon eller någonting. Ja. Fast det var ju inte vatten då. Nej, det var hårt. Ja, helt enkelt. Ja. Uh-huh. Ja, det är så de kör. Så är det. Ja, men vad härligt. Vad gött att se. Då har vi liksom satt lite förutsättningar här. Och vi hoppar väl till Singapore då, tycker jag. Mm. Vi har från ännu längre österut. Mm. För att han var tvåa i Sydafrika i december. Han var tvåa i Bahrain i februari. Och nu blev det seger äntligen för Jesper Svensson efter en magisk 63 på söndagen. Så hamnar han i ett svettigt särspel med Kiradek Apibanrat. Han, den här fryntliga... Du kan tajemen. Det här är ett namn som jag genom alla år... Jag kan omöjligt sätta det. Så nu har jag liksom... Jag har gett upp den. Ja, så till och med nu, om vi ska prata om det, kommer jag säga... Ja, thailändaren. Alltså, du kan liksom säga Kiradek, du säger men Apibanrat, det är inte så svårt. Ja. Det är ju som Patti Tavatanakit har jag satt en väldigt ära i eftersom den är, hon är min favoritspelare. Men kul för Jesper. Alla var där. Adam Blomé som han har vuxit upp på, eller vuxit upp vet jag inte, men de hängde ju på Brobolsta och han är därifrån, Jesper, och var ju där på green. Alla svenskarna var där på green. Flickvännen var där som gick caddy åt honom på CT hela förra året. Så måste det vara en härlig kväll de hade igår. Nästan som att träffas efter en lång inspelning. Ja, minst. Jag vet inte hur många litauer som var där. Men nej, men alltså svensk gänget var ju där. Ja, men och mysigt också på det du säger. För man noterar ju också att alla de här golfarna, svenska golfarna man liksom känner eller följer och så här, det, man känner ju hur de alla är glada. Det är ju så många som lägger upp. Alltså som inte var där fysiskt på plats. Men ja, folk som spelar liksom... ja, antingen är proffs i Sverige eller på alla liksom. Det känns verkligen som att det är ett gäng. Ja. Där liksom alla på något sätt håller på varandra. Sen tror jag också att Jesper är en superfin kille. Ja. Så att det är ingen slump liksom. Och också kul, vissa tittar noterar. Jag spelade med honom på Brobolsta för några år sedan. En video som finns på kanalen om ni kan kolla på. Och den svingen ser likadan ut, rutinen ser likadan ut. Han var ohyggligt imponerande då. Sen är det klart att traska runt på 64 på hemmabanan är inte så svårt. Men han gör ju det även på den här nivån, 63 på söndagen. Mm. Otroligt coolt. I och med, vi måste ta en grej förresten. Han vinner ju. Mm. Första segern, han har ju drömt om att bli proffs och sen få vinna på Europatouren, säger han i intervjun. Så han går av och precis vunnit. De har sprutat lite champagne på honom. Så här, grattis Jesper på din första seger. Har du sjunkit in igen? Ja, nu har ni reflekterat länge och väl. Vad är det för fråga? Ja, det är som att fråga en ny förlöst mamma. Så, fjärde barnet, Andreas, har du sjunkit in igen? För dig och mamma här. Ja, otroligt. Ja, men, det sjönk ju in under kvällen i varje fall. Här har vi fina resultatet med 63an slutvarvet. Och i vinnarintervjun så pratade han lite om just det här, hur svårt det är att vinna. Mm. Ja, det där är ju intressant. Det här har man ju sett inom, vi talar om det inom golfen, men även inom andra sporter ibland när man väljer den här vägen. När man säger så här, spelar man nu på för lätt nivå, till exempel när man är ung då. Mm. Men där folk tycker att nej, det här är bra för nu tränar jag på att vinna. Mm. Och även folk då som jag hör, liksom folk som jag känner som är proffs och så här, kommer hem och spelar kanske KM och sådana grejer. Och menar liksom att spelar nästan ingen roll med motståndet. För det är liksom en grej att vinna. Mm. Att även om du då kommer in och ska vara favorit och ska göra det, så är det någonting annat. Så att jag fattar det. Det jag tyckte var mest imponerande här var ju att när han då är i det här särspelet, att det kändes så... jag vet inte, det kändes precis som att han spelar som vanligt. Förstår du? Jag visste han hade ett otroligt bunkerslag där. Ja. Det var ju fantastiskt. Men han vann framförallt, tyckte jag, på att han inte helt plötsligt... men jag kände inte den här nervositeten eller att det behövde göras speciellt. Eller det kändes som att det bara rullade han på. Hade ju, det var ju tre särspel, så han hade ju en putt för att vinna på första, för igen, för andra, för birdie. Så delade de på par och på tredje var ju... Och man kände ju också Kiradek ändå, 32 grader i värme, 18. Svettigt. Ja, men alltså jag tänkte, ju fler gånger de går den där par femman, ju desto mer fördel Jesper kommer att vara också. För det var inga, man märkte ju, han frågade inte till och med om man fick ta golfbilen där. Eller så, vilket jag sympatiserar med, ska jag säga. Det här innebär då också att Jesper med de här två andra platserna och den här vinsten hoppar upp till tredje plats på Race to Dubai.
Och det vet ju ni, om de nu inte ändrar allt med alla diskussioner som pågår med på Bahamas med Tiger och saudiska investeringsfonder och allt sånt där. Men just nu, i varje fall i fjol, det vet vi, Alexander Björk var topp 10 och tog sig till PGA Tour kortet den vägen genom att vara topp 10 i Race to Dubai. Så det är en viktig grej också, såklart. Roligt. Man är ju ändå lite uppvuxen med Europaturen. Verkligen. Jag bara alltså, tänkte nu på alla de här diskussionerna. Det känns ju som den... Nej, men då, den har för mig har den något helt annat. Alltså, det är liksom... Det, att sätta på en Europatourtävling, som man ju naturligtvis kallar det då också, det är liksom, jag vill knappt säga, det är klart att liksom PGA-touren har ju vad den har, och jag kan ju kolla LIV som du vet och sådär, men det är något speciellt, det är ofta liksom lite andra banor, det är en annan känsla, och man älskar ju den också. Det är ju liksom, så att fortfarande alltså vinna på Europatouren, det är ju mäktigt, alltså otroligt. Men vi, alltså när det är olika då, du har ju barn. Vi ska bara säga det, kära tittare. Andreas har alltså 4 barn mellan 0 och 6 år. Så det är livet, Per. Det var ett tag sedan. Ja. Jo, men också. Eller aldrig 4. Nej, men ett intensivt. Intensivt. Jo, men jag bara, men det kanske passar rätt dåligt att säga Europa-touren för dig. I och för sig, den här tävlingen, alla är uppe. Den här var bra. Särskilt på slutet. Det var liksom... Ja. Nej, men det är med barn blir det ju väldigt... Kväll. Ja, det kan vara kväll. Ja. Alltså man vet aldrig vad det kan vara. Det beror liksom lite på. Det är stökigt. Men oftast så är PGA-touren nästan bättre. Ja. Alltså rent logistiskt kan man säga. De har det. Jag har ju också turen. Vi pratade ju tidigare om det här. Man är uppvuxen med Astrid Lindgrens röst. Och min fru Lina då kommer ju från en golffamilj. Alltså hon spelar inte själv. Men hennes motsvarighet har noterat till Astrid Lindgrens röst. Det är ju ändå att det står på en golftävling. Ja, det är Zachrisson. Ja, det är ju Zachrisson egentligen. Men det är liksom gott nog att det rullar en golftävling. Så att om hon sitter och jobbar på kvällen, då får jag ju alltid om jag vill ha på golf. För det är ju för henne som nästan hissmusik eller något sådär meditativt. Så att det är ju lite så. Alltså, barndomstrygg. Ja, exakt. Så att, det är fantastiskt. Det säger min fru också att hon somnar så bra till golf. Det är inte för att det är trygghet. Rent tristess. Ja, och sen har vi en ny världsetta på, ny gammal ska vi säga, världsetta på damernas sida, för att Nelly Korda vann sin 10:e LPGA-seger i Kalifornien på Serie Pack Championship. Hon återtog då platsen som värdsätta, vinnarskåren -9. Det var Madde Sagström uppe i redan på fredagen, den skåren. Men sen blåste det nästan hela fältet utom Nelly då backade. Bästa svenska blev istället din gumma, Lynn Grant. Det är jag älskar att jag har fått det. Det är fantastiskt. Nej, men fast, alltså, uttalat fan som absolut. Vi alla är till Lynn. Delad 13:e plats. Så att, kanske lite på gången då. Ja. Det var mycket... Vad tycker ni om dem? Det är mycket att de har de här muffarna, LPGA-touren, alltså öronmuffar, spela golf. Vad tycker ni om, tränar ni med musik i? Eller slår bollar någonsin? Tränar? Nej, annars har jag ju, i all annan träning har jag ju alltid musik. Ja. Men inte golf, men det är nog en sån här självbevarelsedrift. Man har noise cancelling och så här, man vill höra att även på ramf, alltså, att jag är lite så här, när det kommer någon riktig socket som bara kommer vinande, så vill jag ha frihet. Och sen golf är väl speciellt också. För, alltså att höra ett marklyft, det hör du ju inte. Nej. Du får höra ditt men en bollträff, det är så viktigt med känslan och bollen. Yeah. Men plus att jag undrar om det kan påverka. Alltså, det är ju rätt viktigt med tempot i golfen. Ja. Alltså att man... menar, om... Det skulle ändå kunna vara så att om det helt plötsligt kom på en lite snabbare låt då, att man börjar bli rappare liksom, och säga, jag vet inte, men det kanske man vänder sig vid. Men Maja Stark, om hon står så här i vinterkylan hemma i Abbeko och slår, då är det ju rätt hård punk. Så att man kan ju uppenbarligen bli världsspelare ändå. De är ju så unga. Nej, jag tänkte, men nu var det inte musik. Nej, utan bara, muffarna. Men det är samma sak där, muffarna. Men det kan ju vara... samma. Fast man kan ju bli sjukt trött om man tänker just Skånebanorna. Ja. Det här vinandet. Ja. När det blåser och man hör det här bruset hela tiden. Så som uppvuxen på Österlen. Ja. Där det liksom åtminstone
ja, men 8 månader om året blåser minst 15 sekundmeter om man bara har det här. Det jag tänkte på ibland sådär. Och det, då var lurarna, det var därför så fort man fick lurar, kunde ha de här Walkman och så. Att man bara, man kan höra något annat än det här. Jag har tänkt på det, jag tänker ha så här Torekov, underbar bana, jag älskar den. Jag tycker den är alldeles för lågt rankad, alla förbättringar de har gjort. Det är en fantastisk bana tycker jag. Och naturen otroligt. Men och tänk, gå där varje dag och så får du men jag menar man är, ja, det kanske är, man kanske vänjer sig. Jag är ju uppvuxen på blåsig barn själv så ja. Men vi går vidare då till PGA-touren och det var över 3000 dagar sedan han vann sist. Då var det Sanderson Farms. Nu nästan 9 år senare vann Peter Malnati, ni vet han med buckethatten och den gula bollen, vann Valspar Championship, spelade sig igenom Snake Pit på ett fint sätt och främst utmanar Cameron Young, Andreas rankad 13 i världen, inga segrar. Nej, det är... Det var lite spöke på honom där. Ja, faktiskt. Alltså, och det är väl det här vi talar om. Med liksom öva att sig vinna. På vinna nästan. Det är ju något annat. Så här är det ju med alla sporter. Alltså det är att knyta ihop sig. Jag vet, jag är ju ganska inne i pingis. Jag berättade. Och Truls Mörgård då, som är Sveriges bästa spelare. Han spelar ju ofta även i Sverige. Mm. Och då, om, till och med elitserien så att säga. Ja. Sverige håller ju rätt hög klass i pingis. Så det är ju inte dåliga spelare. Nej. Men varje match... så måste ju han vinna. Alltså det förväntas ju alltid att om han är med och så ska han spela 2 matcher, då är det 2 segrar. 3 matcher, 3 segrar. Uh-huh. Det är ju liksom en press att vänja sig vid. Det är ju en helt annan sak än att möta världens bästa kines. Där folk kommer säga, om du liksom förlorar med 11-9, 12-10, kommer folk säga bra match. Liksom. Men här handlar ju helt enkelt om att knyta ihop säcken. Och på något sätt, den psykologin tror jag inte är så annorlunda mellan sporterna. Så jag tror att det finns något där. Alltså att träna på det. Jo, men sen så är det ju inte, du går inte ner och spelar en undertourtävling. Utan Nej. Är det på högsta nivån så vill du vara där och försöka där, vinna liksom. Där. Och som Jesper Svensson var inne på. Men sen är det ju många karriärer där du ser att de har vunnit på varje nivå. Ja. För det är inte lätt att vinna en golftävling. De har vunnit som amatör, de har vunnit på college, de har vunnit på undertour. Ja. Till exempel Scottie Scheffler då. Ja. Alltså just det, bara få jobbet gjort kan man ju lära sig på alla nivåer. Han sa ju att han var super när han var... Såg ni intervjun? Nej. Men alltså, han var så känslosam. Så det är klart, på tal om 4 barn. Han hade ju, de barnen har ju kommit till sen han vann förra gången och stod med en i famnen och bara storgrät sig genom hela intervjun. Sånt gillar man ju alltid. Det men kanske är en liten anledning till att han inte har vunnit på ett tag då. Så. Ja, men jag vet inte. Men å andra sidan så, det var så härligt att se honom. Ja. Han sa att han var supernervös, men det ser verkligen ut som han bara njöt sista genom Snake Pit. Ja, kul. Stort grattis till Peter Malnati. Nu, kära vänner, är det dags för det här. Just det, fri dropp eller plikt där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och nu är vi inne på din härad här, Per Larsson. Owen Wilson, mycket äldre än vad du är, 55 år. Hängiven golfare, ska spela in en ny serie på Apple TV Plus om forna golfproffset Price Cahill, som fick avsluta sin proffskarriär 2 decennier för tidigt. När han blir uppsagd från sportaffären och frun skiljer sig, här har vi dramat där smällarna kommer, så då lägger han sitt fokus på att stötta ett 17-årigt under/problembarn i sin proffsatsning. Där har ni plotten. Vad säger ni om suget att se denna golfserie, fridropp eller plikt? Ja, vi går väl till expertisen direkt. Ja, nej, det, alltså, man kan göra drama av allt, men jag tänker att det låter säkert som en sån här, någon som gillar golf som har fått det här finansierat. Ja, men jag menar, det är ju just det här, och det är väldigt amerikanskt ju. Ja. Att sport och drama, och att få in det, och att gärna någon underdog som man vill hjälpa och själva behandlas lite illa. Alltså det här... Mighty Ducks liksom, fast alltså jag menar, den dramaturgin är jävligt nice. Och man blir alltid honom. Alltså det kan vara löket som fan, men jag blir alltid jag blir rörd som fan. Ja. Jag kan inte hjälpa det. Det är bara
Alltså jag blir glad. Och jag tänker att ja, det blir nog väldigt många andra också. Och sen kan kritikerna säga vad de vill. Men det är någonting som bara rätt in i... Det är inte så mycket hjärna kanske, men ja, hjärta i det. Men ska den vara ro... vet du om det har någon komedi-touch eller är det bara ett drama? Inte, alltså Owen Wilson, han har varit med... Vad heter han här med skrivare? Nu tappar namnet på honom. Wes Anderson, va? Han har varit med i de där filmerna och sånt. Det är ju, man hoppas ju att det ska gå lite åt det hållet. Men nu är det ju inte han som gör det. Du har glömt vilka som låg bakom serien, men... Man gillar ju Owen Wilson, eller jag gör det åtminstone. Alltså, han har gjort många otroliga, framförallt då komediroller. Alltså han har en sån här bortglömda, till exempel. Det finns en Jim Carrey-film som heter The Cable Guy. Där Owen Wilson har en biroll då, som är fantastisk. Alltså, man kan se filmen bara för hans biroll. Den är liksom 5 minuter lång. Meet the fuck. Spelar han ju den här vidriga pojkvännen som kan tälja. Ja, just det. Så och man bara, han spelar väl ofta den snygga killen som den här roliga killen då måste, och att han är bara så den minen. Charmig liksom. Nu kommer han väl ligga med ett rätt stort på bitterkontot, kan man tänka sig inledningsvis den här. Men vad är domen då? Är det fri? Det här är ju fridropp. Det är klart det är fridropp. Ja, okay. Det är för den från början. Ja, det är en golfsäl. Ja, jag menar det. Hur skulle ni om ni liksom, det kom någon sån här någon som gillar golf som kan tänka sig finansiera en dramaserie liksom. Vad skulle ni vilja säga göra för golfserie då? Ni fick drömma lite. Alltså jag drömmer ju hela tiden allt jag vill ha. Jag är ju så nördig. Jag vill liksom ha, det är ju egentligen inte drama. Alltså jag vill ju ha, du vet, som Full Swing då, fast att de liksom nördar ner. Jag vill ha Scheffler i en Trackman där man bara sitter och bara ser man nu gör den där justeringen. Då ändrade spin rate. Du vill ha älgvandringen fast med kops. Exakt. Och så, när det är träning, det ska ju inte vara liksom att man ser 3 svettiga repetitioner på gymmet. Jag vill ha exakt programmet. Jag vill se liksom så här, hur ser, han har periodiserat så. Liksom. Ja. Det där, det är ju det jag vill ha. Allting. Ja, allt. Ja. Sen kommer jag ju tid att se en kvart av det. Så det blir ändå 3 men, exakt, men rent konceptuellt. Ja, härligt. Älgvandring på det. Per, har du någon idé på... Ja, alltså om man tänker drama så har jag väl drömt om det. Alltså, tänk att få spela, för jag menar, vilken roll som helst. Jesus skulle ju kunna spela golf i Tunna Blå. Som en sån, och så skulle det kunna vara där jag på något sätt skulle få ägna en hel filmdata. Ja, men så... Och det kan ju vara det som med snus, att jag bara säger, snusar inte den här rollen? Får man en stock i rekvisitalådan med snusdosa som för att jag ska göra det i bild. Och då får ha ett jävligt nice golfset som tillhör då den här mamma, Och att då få vara på banan och frustrerat då slå bort alla sina... Och att det går dåligt för den här rollen på banan. Det behöver inte gå bra. Ja. Så det, där personligen skulle jag gärna, jättegärna spela i någon roll. Ja. Och det behöver inte handla om golf ju. Utan det är mer sådär att när man har haft bråk med familjen så ska man ut där och så går det åt helvete där också. Ja. 3 slag i bunkern och sånt. Eller så man, hur? Det bygger ju färg åt karaktär. Ja, och många som känner igen sig i det. Liksom, att jag började ju snusa igen. Jag höll upp i 11 månader. Ja. Det var 3 slag i bunkern där jag bara gick upp och boomade en cig av en pil framför. Varmrökte den och så köpte jag en dosa lös general när jag kom in till klubbhuset. Ja. Och bara, efter 11 månader. Och sen bara harmonisk igen. Och liksom, så att, men golf, alltså man tänker inte drama eller fiktion. Ja. Så jag skulle nog kunna tänka mig en sån här. Det är ju det att jag inte lika... insatt i golf. Utan jag är ju mer den här, jag önskar att jag kunde spela mer själv. Alltså, jag vet. Så som det kan vara att jag spelar ju hellre än tittar på det. Alltså, men, och så blir det inte så mycket, så har jag alltid sådana bilder av hur bra det ska gå och sen går det ju inte. Alltså, man trodde man skulle spela 40 runder så blev det 9. Och det är klart, då blir det inga sänkningar och resultat. Liksom, och man bara, men den här att ha en
Jag skulle kunna tänka mig bara det här olika nivåer på golfare. Mm. Ha två bollar som åker runt och spelar på. Men att man inte bara har de här proffs. Utan man bara, hur ska en 14-15 handikappare ta sig an den här jävla banan? Alltså det är ju någonting som jag tror alla alltid vill se. För varje gång proffsen spelar från, så kommer ju alltid diskussionen, vad den 10 handikappare gjort här, och så säger någon så här, det hade varit 105 slag, så säger någon liksom 105, det hade varit 150, och så här, det där hade ju varit väldigt kul att ja, men om du tänker dig, alltså, samla tjejer och killar och olika handikapp. Och sen ha med någon jävligt bra prov som kan liksom såhär, borde du försöka gå över bunkern där? Nej. Alltså så här, att ta ditt slag. Ta bogey. Gör det. Och så bara liksom spela fram. Du kan få ta par i alla fall. Ja. Men du har inte den driven. Nej. Alltså att du kan liksom slå över vattnet eller vad det kan vara. Ja. Den här. Och sen så har man facit också med en scratch eller en plus handikappa som då går ju på sitt. Mm. Men ja, precis, det är lite utbildnings igenkänning också. Men också trivsel runt om. Trivsel, alltså det här med att åka till, det kan man ju också tänka säga sig själv i Skottland. Men du, jag tänkte på det här, snusa den här karaktären. Ja, det gör han. Hur mycket kan man påverka i såna här detaljer? Ja. För jag menar, jag, och det är jävla tur att jag har gjort Tea Party, för annars hade folk bara sagt, du är ju med i Solsidan, för det går ju repriser hela tiden i Solsidan. Jag jobbar ju på Jarovski, så då var det så här, vi behöver en läkarstatist. Det är ju du ju. Yeah. Så åkte jag ut, och så fick jag då göra en scen mot Henrik Dorsin, som sa, Lasse, vi sjöng i kören! Och det är bara för att Dorsin älskar ju körsång. Mm. Plötsligt så var ju Ove Sundberg körsångare. Ja. Så det la ju han till bara, för att han passade honom. Det har vi aldrig fått säga sen. Så jag tänkte, det känns som ni ändå har lite verktyg att kunna. Så kom ihåg nu, lägg till lite golfklubbor någon gång. Ja, men det är inte omöjligt. Få ut sin frustration på golfbanan, la jag till här. Ja, precis. Och att man är tidigt ute med manusförfattare och luska så är regissören golfintresserad. Ja. Kan man bara säga. Och då kommer de säga, den här scenen och den scenen skulle ju passa jättebra att de går och, går och snackar. Också. Ja, man går där och snackar och är sura på varandra. På, men det är så att det finns ju, folk har så mycket uppfattningar om golf. Det går ju verkligen att använda det för att säga saker om karaktären. Yeah. Det är ju inte samma sak med andra sporter. Nej. Alltså, nej. Om de spelar fotboll eller innebandy, det är ju bara att de gör det. Det säger ingenting. Men golf, där kan man ju använda folks fördomar. Eller alltså det finns mycket att göra med det, även som driver en handling. Ja, men det kan man tänka sig en scen i Solsidan. Ja. När Fredde kommer med sin jävla lyxbil. Ja. Och så kommer det en risig jävla Opel från 80-talet. Ja. Bredvid. Och så inser han, de har annat samma boll. Och så spör den här risiga gamla klubbor honom för att han har börjat dyra klubbor. Han kan inte spela golf. Det har ju gjort scenen på golfbanan i Solsidan. Lite för att vissa upphovsmakare har golfintresse. Vi var ju på fridropp eller plikt, men det var härligt att snacka om annat här ett tag. Andreas Gyanse, man ser dig i baskettröjor ibland. Ja. Gillar du basket? Eller? Jag älskar basket. Ja. Ja. Och jag ser liksom mig i basketskor också. Även på golfbanan. Men ligger du och plöjer så här NBA på nätterna? Så, ja, inte längre. Jag plöjer sammandrag på morgnarna. Ja. Det är väl liksom så. Okay. Och jag har ju gått då, när man då gillar basket, då har man ju en app som heter NBA League Pass. Finns ju alla matcher då. Det är gott för att man har kollat basketmatcher till att man har kollat 10 minuters sammandrag av basketmatcher. Nu är jag nere på då, de är ju geniala, nu är jag nere på 2 minuters sammandrag. För dem kan man liksom gå upp och låtsas att man gör en väldigt lång kiss. Så att, men jag gillar basket väldigt mycket. Jag ska tur diskmaskinen. Ja, exakt. Ja, och jag har inte börjat. Men Air Jordan, nummer 9 nu i golfskotappning, har kommit. Vad ger ni den när ni tittar på den, fridropp eller plikt? Det behöver vi med Per bara för det. Absolut fridropp. Ja. Jag tycker att de skorna är... Jag gillar de här gympadojs-modet som kommer på golfskos. Ja. Härligt, fridropp.
Alltså, jag har ju åtminstone 3-4 par Air Jordans golfskor, ska jag säga. Alltså, du har. Ja, okay. Mm. Så att det är ju superfridropp. Det är också ja. Så jag är väl trasig vänsterfot, jag skyller på det. Jag måste ha högre ja. Golfskor. Ja, jag fattar. Nu ska vi komma till en annan grej. Det som är turigt eller inte kan vi säga lite. Mm. Men det var ju ganska roligt när Jesper vann igår. För att de pratade ju om att de skulle lägga upp på 14. Och då sa hans caddy, Lucky heter caddy. Mm. Det är väl ett coolt namn också. Ja. Då snackar han och Lucky som nu är vi trötta på att komma till vad vi går för. Och så slår han turneringens bästa slag. Och så får man se highlights där. Men ska headcovern ligga skräpa sådär på fairway? Är det torigt eller ger ni fridropp eller plick till det här caddy-jobbet? Nej, jag gillar ju inte det. Alltså, ja, men, grejen är att jag ska ju inte ha som en egen headcover där. Nej. Alltså, för golf för mig är så estetiskt. Ja. Alltså, det är ju det som, det är ju därför jag kan ha lina kollande på det, för det är ju så vackert. Och, ja. Och då är det... Ja, jag vet att jag nu precis har förespråkat basketskor och så här, så det, men jag vet, det finns som det där gröna och det är ju färre störningsmoment jag får i bild, desto bättre mår jag. Så att det är... Mm, nej, det blir nog plikt tyvärr. Alltså. Per? Ja, jag är inte... Men jag är liberal. Ja, eller jag bryr mig inte. Jag bara så här, det är väl mer så att jag tänker att... Att om man ska maxa sin, om han ska maxa sin, så skulle inte jag vilja ha en strumpa som ligger där sen när, utan jag skulle ha bollen alltså, i synfält och så att, är det ens headcover sen nu? Nej, men det är ju handduk. Men det är ju det här som är grejen. Vad det är. Ja. Nej, men det tycker jag är en viktig poäng för att när den här bilden kommer upp så kollar jag, det första jag tänker, vad är det som ligger där? Är det ens, är det en headcover eller en handduk? Och vilket gör att i vanliga fall ska jag ju kolla, jaha, titta Sven, han har den på skor. Alltså för det är uppenbaren, den stör ju. Jag tänkte på det. Jag bryr mig inte så mycket heller egentligen. Men det här är det bästa slaget i hela turneringen. Ah. Så ligger den där. Men det är väl hans fok, alltså. Det är ju talande på så sätt att han kan hålla sig helt på en laserblick som är. Men jag menar, själv kan man bara säga att man plockar bort ett litet löv som inte alls har med spinn att göra. För att någonting, man vill ha en... Ja, så här, bara... Nej, men det är verkligen alltså, det är liksom... När det gäller så mycket som det gäller. Det gäller det ju inte när jag plockar bort. Nu är det inte långt kvar, kära vänner. Det är ju då Houston-tävlingen och San Antonio-tävlingen. Sen är det dags för Masters, så nu ska vi in i Masters-tipset. Yes, sir! There it is! A win for the ages! Oh, wow! Can you believe it? Innan ni ska vi tippa vinnare och vinnarskår, så ska vi bara säga en liten fakta som är rätt rolig med årets upplaga. Här har vi US Open-mästaren Wyndham Clark och vi har Ludvig Åberg. Ingen debutant har vunnit sedan Fassi Zeller 1979. Mm. Innan dess hände det inte förrän 1935 när Gene Harrison vann. 34 såklart var ju alla debutanter så då. Mm. Men vi har ganska coolt, det är då de här två som är topp 9 i världen. Mm. Sen har vi Dunlap som vann, han unga killen. Vi har han Jake Knapp med liksom härliga tempot. Mm-hmm. Dansken Högard, Eric Cole som snodde Rookie of the Year från Ludde Åberg. Så en ganska rolig rookie-gäng i år på Augusta. Var ju inte det absurt för övrigt? Alltså att inte Ludde fick den. Ja, men Eric Cole spelar bra i majors och Ludde har inte ens spelat en major. Ja, men, men han vann ju Ludde. Så här har andra tippat. Jag har ju kallat det lite på kul för Scotty-tipset här, för att det har varit väldigt mycket Scotty Scheffler. Rory tippar en del med hjärtat. Men vad säger... nej, fasen. Erik tippade nog Rory. Jag har skrivit fel. Per och Andreas har skrivit frågetecken på. Mm. Vinnare vinnarskår. Är det nu vi får en spanjor? Det är nu vi får en spanjor naturligtvis. Nu blir det ju, det blir den regerande mästaren som försvarar här. Ja. Det känns som att det är klart att Scheffler är liksom, kommer vara svårslagen. Men det är ju också för att han inte har haft Ram att spela mot nu. Nej. Det är därför han verkar så dominant. Så att, det blir Ram och det blir nog... Ja, vinnarskår är ju otroligt svårt. Alltså, det är så påverkat av vädret. Men jag tror Ram kliver ner mot minus... Ska vi slå till på minus 17? Minus 17, John Ram. Härligt. Per. Ja. Alltså, man vill ju Ludvig såklart. Mm. Ja. Men jag tror inte... Alltså, men det är ju det här med att... Det var ju som han, nu när han gick ju ändå bra senast han spelade. Det här med att,
att, men så har han en rond där det går. Mm, alltså, lite sämre, över fyra ronder och med det trycket som han måste uppleva. Ja, samtidigt vet man. Mm. Jag tror ändå Scheffler. Ja, alltså, ja, han, och då var han ju, alltså han har ju, såvida inte han, den här skadan han har haft, att den, ja. Jag vet inte riktigt vad det är. Nej, men det är nacken där, alltså man hade upplevt lite. Ja, liksom. Det verkar ju okej sen, men och sen har, nu har han några veckor att sköta om det. Men, ja. Ja, men skott i tipset håller i, så då får du välja en annan vinnarskår då. 15 är upptaget. Det är därför jag är rätt övertygad om att Erik tippade Rory McIlroy, för jag har nu skrivit fel, va? I och med att det var minus 15. Så att 15 är upptaget, 13 är upptaget, 17 är upptaget. För att ta ett jämnt nummer då. Ja. Nej, men, alltså jag tror att han... Det är inte vad jag vill, men jag tror att han kommer och att han kommer att gå. Så länge han är skadad, då tror jag att han kan riktigt lågt. Alltså minus 18. Minus 18, ja. Jag är uppe och nosar på rekordet där. Rahm och Scheffler. Vad är rekordet? 20 tror jag väl fortsatt att det är. Kanske, ja. Sen är det ju, det är väl tangerat här väl av Dustin, den här novemberupplagan. Men då var det ju så blött och en annan Augusta under pandemin. Ja, just det. Men annars har väl Tiger gått minus 20 också. Ja. Tror jag. Men alltså, jag vet inte, det är liksom för mig nästan svårt att ta in att det här nu kommer hända på riktigt. Ja, alltså, för det är liksom så här, du vet när du säger, ja nu är det här kvar. Det låter nästan som en hittepå-sak. Ja. Alltså, för att det är så, det blir ju absurt i år. Alltså hur majors blir så major på något sätt. Med att alla det är så här, som kommer in. Ja, det är liksom... Och nästa, jag börjar nästan vara i det här läget vet man, när man börjar ångest för att det snart är slut. För att jag tycker att det är för kort. Det kommer att det är fyra majors kommer. Ja. Så att, men det ska bli otroligt. Det är speciellt, tiden upp till här är ju väldigt speciell. Alltså, ja. det är ju därför det är den här majorn också vi har ett tips inför i tidparten, just bara för att... När det är folk, vilket datum är det? 11-14 april. Just det är jättebra, för då är jag uppe i Värmland då. Ja, och mormor och morfar, supergolfintresserade barn. Det här, jag kommer kunna kolla så mycket. Ja. Fick precis besked. Jag ska ha köpt biljetter för att sponsra en studentska 14 april, söndag, studentskiva. Ska jag sitta där och äta middag. Jag är så jävla sugen. Grattis! Nu ska väl de vuxna gå. Här kommer jag ju sitta hela. Ja, vi ska ju inte förstå den här tillställningen. Nej, vill jag ha kul själv. Men det är bara förrättad. Ja, men ändå. Stort tack för att ni kom, kära ni. Vilket bra snack som vanligt. Kul att komma. Ja, och så glad påsk på er. Ja, detsamma. Och det ska vi säga till tittare också, det här är, vi kommer komma lite beroende på de intervjuförfrågningar är ute, så kommer vi komma med avsnitt, hoppas jag, måndag, onsdag, fredag. Men studiemässigt tar vi påsklov nu till nästa onsdag 3 april. Då ses vi igen härifrån. Annars ses vi ju onsdag, fredag med andra utgivningar. Så det är bara att prenumerera så får ni se vad som kommer. Tack, tack. Tack så mycket. Vi ses sen. Glad påsk. Hej, hej.